Är du redan klar? Nej. Ja, Peter, vad ska vi göra? Jag vet inte, Lasse. Alltså, de kan ju inte göra klart det utan oss. Nu får jag ta och ringa dem här. Vad gör det? Ja, ja. Tror vi får lön nu? Jag vet inte, jag får kolla det. Ja, tjena, det här är Jan Peter. Ja, på byggfirma. Ja, du. Vi kommer hit nu efter en veckas semester och det är ju klart. Vad fan då för? Ja, men ja, fast du kan ju inte anlita en annan firma. Det här är ju vi som ska göra. Ja, men du, vi påbörjar ju faktiskt det här. Får vi betalt eller? Ja. Du, vi ska ha betalt. Du. Den jäveln la på. Nej, var det verkligen så jävla länge sedan vi var här? Ja, jag tror det var en månad sedan ni var här sist. Ja, men Anders, menar du att vi inte har jobbat här på en månad alltså? Jag vet inte. Jag var sjukskriven. Jag vet inte var ni har varit, men... Jävla skulker. Ja, men... En månad. Det kan nog fan stämma, Anders. Men var det inte då vi var med hon verkligen från att stå? Nej, det var ju 2 veckor senare. Ja, just det, fan. Ja. Ja, nu kan inte vi ta och köpa lite fikis? Är det nu? Ja, då för något då? Nej, inte franska buller. Det vet du hur det gick då. Men... Ja, ja. Jag tänkte på tyska kringlor. Ja, det kan ju bli ganska gott faktiskt. Anders, har du lust att bjuda? Ja, vi kör det. Anders, du bjud, kom. Vänta, tyska kringlor! Vad fan, grannar, ni kan ligga och såga! Kom nu! Bästa kubbisar! Oh, ja. Anders! Vad oh, fan, jag har ju börjat bygga lite! Vad oh, fan, jag och Peter på kölder så det duger! Ja, oh, jag försökte ju jobba lite va? Ja, oh, du... Jag har snill och glatt igen! Du drömde ju till oss, vet du. Nej, vad menar du? Ja, du drömde ju till mig och Anders rätt rejält där, vet du. Ja, så det var dags att komma nu. Hur fan kom du in i vårt hus? Ja, men det fanns samma sak. Ja. Tja, det finns ju inte direkt något lås på huset. Så, plus dörren är alltid öppen. Vad fan har du rätt i? Ja, jag kommer ju. Går in då. Visningen börjar om 5 minuter. Det var väl därför ni kom hit. Ja, hej, vad trevligt att ni kunde komma. Det här är alltså huset. Vi skulle kunna ta en titt på utsidan till att börja med. Vad fan? Ja, ser bra ut. Ska vi ta en titt inne i huset? Vad fan gör vi? Och se ja. På planen. Kom och fan. Vad fan kan? Men upp med den då. Här är det dags att gå. Anders kommer eller? Ja, kommer. Ja, vad fan, vad snackar du? Ja, det ser bra ut va? Eller? Alltså... Du, här är jag. Ser det bra ut eller? Alltså, jag är blind så jag ser inte. Okej, okay. Det var ju tråkigt. Ja, men det är fint, eller hur? Ja, ja det är ja. Jättefint. Så det är ju ett renoveringsobjekt för den hemliga. Ja, det blir svårt för mig för jag har ju liksom inte... Ja,
Jag ser ju inte vad jag ska göra i så fall. Nej, men det är lugnt. Det ser bra ut, tycker du va, i alla fall. Jag skulle rekommendera att laga taket. Nej. Vad är det som ser på taket? Ja, till att börja med så är det ett ganska så stort hål. Hål? Men du sa att det såg bra ut. Ja, men, nej, jag har inte sagt någonting. Du, det ser du väl att det ser bra ut, eller? Ja. Vad fan? Jävla tjuv. Kan inte snå min kaps, sa du? Förlåt, jag trodde det var min egen. Ja. Hade jag allt? Ja. Okej. Okay. Ja. Men hur är det värdet förresten? Hur är det? Det är jävligt fint, vet du. Det är det? Ja. Det kändes som det var lite mulet, men men du, det, alltså vi sätter 2 miljoner för det här, är du beredd att betala det eller? Alltså, jag skulle faktiskt... Vänta, låt han säga sin grej nu. Alltså, som du sa, huset var ju fint, eller hur? Ja. Ja. Vänta. Jag vet inte. Ja, det skulle nog kunna gå. Bra, då går vi och snackar lite business här då. För oss som stadsborna säger. Kom här nu. Nej. Jo. Nej. Det här är inte okej. Jo. Kom nu, 2 miljoner. Nej! Kom här, snälla här. Kom här nu. Ursäkta. Ja, nej. Nej. Det kan inte vara att vi hade 2 miljoner för det här huset. Nej, 2 miljoner behöver i alla fall 3 snåpjävel. Jag Peter! Har du buller? Ja. Vad snackar du? Ja, 2 miljoner. Till att börja med så skulle jag vilja säga att 2 miljoner för huset är lite för mycket. Fel håll. Här. Nej. Du. Här är jag. 2 miljoner kör vi. Okej. Jag skulle fortfarande säga att 2 miljoner är väldigt mycket, speciellt för det här huset som vi hade. Vem av er är det som är mäklaren egentligen? Det är jag som är mäklaren. Ja, men vem är den andra? Alltså det är jag som är om Peter va? Jag har ju byggt huset och jag tycker det är ganska schysst att du tycker att det här att det ser väldigt bra varför ut. Varför är du med egentligen? Du ska väl inte vara. Jo, alltså det var jag som byggde huset va? Så att... Morfar! Jag och Peter, jag var ju också med och byggde! Ja, då har du rätt i det, Lasse. Vad snackar ni om då? Jag hörde ju bara att alltså, du vet, vi försöker få huset sålt här för 2 miljoner va? Ja. Och jag anser fortfarande att 2 miljoner är väldigt mycket. Nej, fast om du vet, om kunden tycker att det är rimligt pris, då måste du lyssna på det. Ja, men alltså, du har ju varit inne i huset och sett och du sa ju att du tyckte det så bra ut, eller hur? Jo, men alltså, jag såg ju liksom inte, så liksom, jag kan ju inte riktigt säga att det såg bra ut. Oh, men alltså, vi berättade ju för att det såg väldigt bra. Ja, ni berättade att det fanns ett hål i taket. Två hål i taket. Vad fan, Lasse, hjälp mig här nu. Ja, du Lasse. Ja, vad sa du? Ja, det här hålet i taket. Det stora hålet i taket. Ja, det är ju bara ett planerat takfönster. Jag stoppar dig, Jan Peter. Ja. Jo, det börjar ju med när jag köpte min första 740. Ja. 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 På vilket sätt är det relevant i det här huset då? Vad sa du? Hålet i taket på vårt snygga hus. Jag ska visa. Mm. Jag gick till så här va. Ja. Jag råkade ju köra in min i taket så dum som jag är. Du känner ju mig, John Peter va? Nöpe. Ja, men du Lasse... Jag går ut och pissar, jag ser snart. Bra, gör det, för det där var något som vi inte skulle skjuta. Ja, vad säger du då? Först och främst så vill jag veta hur i hela friden har vi skjutit sin 740 på taket på ett hus som är ungefär 2 meter ut. Alltså du, det var ju, Lasse har ju gammal bakgrund som stunter va? Men det behöver vi inte dra in här nu. Huvudsaken är att vi begär 2 miljoner, du verkar intresserad, så att alltså, det vore ganska bra om du kunde... Nej, jag har hört att det verkligen finns ett hål. Två hål till och med. Det andra är ganska litet faktiskt. Ja, men det vet ju inte jag. Jo, men det är ju bara att lyssna på mig. Jag ljuger inte för dig, eller hur? Mm. Ja, vad säger du då? Är du beredd att betala 2 miljoner? Så är det.
2 mille, det är mycket. Det är mycket pengar. Jag tror det är för mycket pengar. Jag håller absolut med er. 2 miljoner är alldeles för mycket för det här huset. Så nu kanske vi kan diskutera en rimligare deal. Så... Ska vi säga 1,8? 1,8. Ja, 1,8, det, ja, det kan jag absolut ha, vet du. Mm. Det kör vi på. Det är bra att vi har lyckats komma på en deal här. Visst är det då? Skaka hand på det här då. Ja. Här. Ja, så. Det ska vara kvitt eller önskande kvitt. Yeah, yeah, yeah. Har du Lasse? Ja. Vi fick huset sålt för 1,8 miljoner. Är det sant? Ja. Nej. Nej, för jävla äckor, Lasse. Åh, det är John Peter. Ja. Vem trodde att vi kunde få det där rucklet snottom? Ja, jag vet inte riktigt det här, Lasse. Men... Nu är det klart i alla fall. Ja. Åh, grabbar. Fy fan, vad gött det ändå. Ja. Nu får vi köpa ny del till 7%. Ja. Var det så jävla länge sedan var här ute? Ja, jag tror fan det. Oh. Och du är Anders, vad blir det hem och gör nu? Ja, jag vet inte. Jag köper 60 kronor. Ja, det tycker jag låter som en jävligt bra idé. Har den blinde mannen en båt? Vad fan? Jävla. Han är ju lyckesknyten i alla fall. Ja, oh, fan, du har rätt i. Kanske en mäklunch. Jag har aldrig sett hur hon kommer ändå. Hon bara stod där. Här är nog blinde mannen. Ja. Men jag fattar inte hur den kör. Ja, men vet du vad? Nu till vi av Värmland. Ja. Och Värmland, du sköna, du höga. Sen då. Det finns bara 1,8 och vi vill ha det för 2. 200 000 att dra ner.